Hej och välkomna tillbaka till Kvinnokvällen i Stockholm. Jennifer heter jag och ni som är med i publiken får jättegärna ställa frågor till vårt bolag som vi kommer presentera här. Och det gör ni genom att smsa in er fråga eller att skriva i livechatten på YouTube. Och nu har det blivit dags för mig att välkomna på att presentera Accusort och Commercial Director Agnes Michanek. Välkommen. Tack så mycket. Ett riktigt nöje att få vara här idag och berätta om Accusort, varför jag tycker att det är ett fantastiskt spännande bolag. Och berätta lite mer om vad vi gör och vad vi ser framåt för marknadsmöjligheter. Och jag tänkte börja med lite data. Visste ni om att det finns tre stora allvarliga grupper med sjukdomar som står för nästan 2/3 av alla dödsfall globalt? Och med alla dödsfall så menar jag alla dödsfall, även de som råkar ut för trafikolyckor, naturkatastrofer. De här tre sjukdomsgrupperna, det är kardiovaskulära sjukdomar, det är infektioner och det är cancer. Tre jättestora sjukdomsgrupper. Och det finns en utmaning inom hälsosystemet idag och det handlar ju mycket om hur kan vi adressera de här sjukdomarna. Hur kan vi göra att fler överlever? Att vi snabbare kan diagnostisera sjukdomarna. Och det är också det som är orsaken till att det är så många som dör i de här sjukdomarna. Ofta får man en sen diagnos. Och med en sen diagnos så får man sämre möjligheter till en behandling. Och man får därmed sämre möjligheter att överleva. Och en av anledningarna till att vi ofta får sena diagnoser, en del av det är att mycket av den testningen man gör idag är väldigt arbetsintensiv. Så man kan inte testa så mycket som man hade velat göra utan man blir begränsad. En annan del är att många av de avancerade behandlingarna som krävs, om man väl har blivit diagnostiserad med en av de här sjukdomarna, de är jättedyra. Och det innebär ju såklart att det är bara ett fåtal av patienterna som skulle dra nytta av en sån här behandling som faktiskt får den. Om vi tittar på vad vi gör idag. Vad kan vi göra för att förändra den här situationen och förbättra den här situationen? Och det kan man göra genom att skapa möjligheten att utföra bättre diagnostik. Och man kan göra det genom att ta fram bättre behandlingar. Vi på Accusort har en unik teknologi som kan automatisera hantering av blodprover och automatisera beredning av olika typer av biologiska prover. Det är en av pusselbitarna som behövs för att man ska kunna ta fram bättre diagnostik och för att man ska kunna ta fram bättre, billigare behandlingar. Och för oss så ser vi att det är viktigt i två stycken fokusområden. Dels är det på patientnära testning där man idag är väldigt begränsad av att den mesta patientnära testning görs på helblodsprover. Och vill man komma åt den stora mängden av prover så behöver man kunna testa även på blodplasma. Den andra biten är cellterapier där man idag jobbar mycket med utvecklingen men där cellterapierna är väldigt dyra och därmed också tillgängliga för få människor. Så om vi tittar på vår affärsverksamhet och hur vi ser att vi kan utveckla Accusort med de affärsmöjligheterna så har vi två huvudsegment inom patientnära testning och inom cellterapier där vi ser att det finns ett stort behov för att förbättra hur man hanterar proverna. Och det kan vi göra genom att tillhandahålla vår teknologi så att man kan automatisera och bygga in provhanteringen i nya diagnostiska system. Och på cellterapisidan så handlar det mycket om att försöka automatisera tillverkningsprocesserna för cellterapier. I dagsläget så jobbar vi också mycket med att supportera forskare så att man kan hjälpa dem att ta fram nya typer av biomarkörer så att man i framtiden lättare kan hitta och diagnostisera allvarliga sjukdomar tidigt. En annan del av vår verksamhet handlar om att expandera vår teknikplattform så att vi är bättre skalbara och kan på ett mer effektivt sätt använda vår teknologi i relation till olika life science-företag. Så om man tittar lite mer på Accusort och vår teknologi, vad är det som gör oss unika? Vad är vår kärnteknologi egentligen? Och vår kärnteknologi är någonting som heter akustofluidik. Akustofluidik är
en kombination av ljudvågor och mikrofluidik som man integrerar ner till en lab on a chip-modul. Det här är en teknik eller en teknologi som man har forskat på i Lund i över 20 år. Och det är en av våra grundare, Thomas Laurell, som är den som har startat upp forskningen på akustofluidik i Lund. Och det är en välvaliderad teknologi. Det finns ett antal vetenskapliga publikationer för hur det kan användas för separation av olika typer av biologiska prover. När vi tittar på akustofluidik så ger det oss en unik möjlighet att miniatyrisera provberedning så att man verkligen kan ta fram de här små enheterna som är enkla att integrera. Och det är precis det som Accusort gör. Och vår teknologi jobbar vi mycket med att skydda för att säkerställa att vi har freedom to operate och att vi kan utnyttja den så brett som möjligt. Idag har vi 7 stycken patentfamiljer som skyddar vår teknologi och vi jobbar hela tiden med att ta in nya patent och titta på hur vi kan ytterligare expandera vår patentportfölj. Så om vi tittar lite mer på hur det faktiskt fungerar i verkligheten. Så som jag sa innan så är akustofluidik en kombination av ljudvågor och mikrofluidikkanaler. Och det man gör är att man skapar ett kraftfält i den här lilla kanalen som man kan använda för att flytta partiklar. Och det använder vi för att till exempel separera ut blodplasma från ett helblodsprov så att man kan tillgängliggöra den blodplasman för olika bioanalyser. Ett annat sätt som det kan användas till är att till exempel separera ut en typ av celler från andra celler eller att rena upp prover som innehåller celler. I videon som jag kommer starta alldeles strax så kan vi se hur det fungerar i praktiken när man använder Accusorts teknologi. Så filmen visar hur vi separerar ett helblodsprov och kan plocka ut plasma i sidan av den här kanalen. Så när ljudet startas så kan ni se att alla cellerna samlas ihop i centrum av kanalen. Och på sidan så får vi en väldigt ren fraktion med blodplasma som vi sen kan använda för analys. Den här tekniken fungerar på både plasmaprover eller blodprover men också på andra typer av biologiska prover. Så man kan använda det för att separera ut bakterier från blod och man kan använda det för att dela upp och separera olika typer av celler. Eller till och med så kan man använda det för att separera ut exosomer som är små blåsor av cellmembran. Det vi ser med vår teknologi är att den är väldigt flexibel så den går att använda till flera olika typer av applikationer och det är därför vi ser möjligheter att använda den både inom segmentet för patientnära testning med att automatisera plasmapreparation men också att använda den för att förbättra flödena när man producerar cellterapier. Idag finns vår teknologi i 2 typer av produkter. Vi har den dels som OEM-moduler där vi har vår lab-on-chip-teknologi integrerad. Och sen har vi och våra OEM-moduler kommersialiserar vi mot life science-företag inom diagnostiksektorn och mot företag som jobbar inom cellterapisektorn. Utöver det så har vi våra forskningssystem, AccuTrap och AccuWash, där vår teknologi är implementerad på 2 olika sätt. Och våra forskningssystem använder vi i huvudsak för att knyta samarbeten med olika möjliga OEM-partners. Så man kan visa hur vår teknologi fungerar för deras applikationer. Men också för att jobba med produktutveckling och jobba med applikationsutveckling. Det andra huvudsyftet med våra benchtop-system är att använda dem för att jobba tillsammans med forskare. Och därmed bredda den portföljen med olika applikationer som teknologin kan utföra. Om vi går in lite mer på de här 2 segmenten. Så hur ser det egentligen ut idag? Hur ser det ut med diagnostiken och vad händer när man går till läkaren? Idag är, om du inte ska göra enkel diagnostik så är det oftast ett rätt så tidskrävande arbete med flera olika steg. Så det startar oftast med att du träffar din läkare. Du kanske blir ordinerad ett blodprov. Man tar ett venöst stick i armen. Om du inte är på ett sjukhus redan så behöver provet ofta skickas till ett sjukhus eller till ett centrallabb. Där man sen börjar hantera och bereda provet för att det sen ska kunna analyseras. Som jag sa innan så de allra flesta proverna som görs idag
där behöver man blodplasmafraktionen av provet. Att göra analysen i helblod är inte tillräckligt bra. Man får inte tillförlitliga resultat. Så det betyder att när provet väl kommer till sjukhuset så kommer man att hantera det där. Och det kommer att centrifugeras. Och den fraktionen med blodplasma kommer sedan avskiljas. Och det är den man använder för analysen. Så att när analysen väl är utförd så kommer läkaren sen att få ett besked från sjukhuset om vad resultaten säger och kan då i sin tur återkoppla till patienten med en eventuell diagnos och behandlingsplan eller med ett besked om att det behövs ytterligare utredningar. Och en typisk tidsram för det här är 1 till 2 veckor. Och 1 till 2 veckor är enormt lång tid att vänta om man inte mår bra och man går och väntar på det där resultatet. Om vi tänker en framtid istället där Accusorts provhanteringsteknologi finns implementerad i ett diagnostiskt system så skulle hela det här flödet kunna ske direkt när du går till doktorn. Så att du går dit, du lämnar ditt prov, du kanske bara behöver lämna prov från ett stick i fingret istället för att lämna ett helt rör. Våran teknologi är integrerad som en consumable i ett diagnostiskt system. Och man kommer få ett resultat väldigt, väldigt snabbt. Så den hela processen från det att man kommer till läkaren tills att man har en diagnos och möjlig behandlingsplan kan reduceras kanske hela vägen ner till 30 minuter. Om vi tittar på cellterapisegmentet istället så kan vi börja med vad är cellterapier egentligen? Vad är det man jobbar med inom cellterapier idag? Cellterapier är ju den här liksom lite gyllene bägaren där borta i horisonten där du ska kunna bota nästan alla sjukdomar med hjälp av kroppens egna celler. Det man har jobbat med mest idag är att titta på hur man kan använda det för olika typer av cancerbehandlingar. Och arbetsflödet som det ser ut idag så tar man ut celler från patienten. Man tränar om de här cellerna. Först väljer man ut en viss undergrupp. Sen tränar man om de här cellerna så att de blir ännu bättre på att bekämpa sjukdomen. När de väl är bättre på att bekämpa sjukdomen så expanderar man dem, det vill säga man odlar dem så att det blir många av dem. Sen renar man upp dem och återför dem till patienten. Väl i patientens kropp så kommer de här cellerna att bekämpa cancersjukdomen. Om ni tittar på arbetsflödet här så är det en process med väldigt många steg. Så som beredningen av de här behandlingarna ser ut idag så är nästan alla de här stegen manuella. Det betyder att det är någon som måste stå och flytta prover, analysera, säkerställa att det här har blivit rätt. Det innebär att kostnaden för att producera den här typen av behandlingar blir väldigt, väldigt hög. Och det blir också en osäker behandling för det är lätt att man introducerar ett fel någonstans på vägen här. Och för de patienterna som behöver en cellterapibehandling så är det ju kritiskt att man får den här behandlingen snabbt och att man får den med rätt kvalitet. Och det är ju någonting som bolag som arbetar inom det här fältet såklart har anammat. Och i dagsläget så investerar man jättemycket i att titta på hur kan vi förbättra de här arbetsflödena och göra en säkrare produktion och en billigare produktion. Man tittar såklart också jättemycket på hur man kan expandera cellterapier så man nu når ut till fler patienter och, liksom, och fler sjukdomsgrupper. Men här ser vi att Accusort skulle kunna spela en viktig roll för expansionen av cellterapier för att göra dem tillgängliga för fler personer. Och det är genom att erbjuda vår teknologi för att integrera steg i den här beredningen så att man istället för att ha en manuell hantering kan bygga ihop system där vi använder Accusorts teknologi istället. Och i huvudsak är det 2 områden som vi ser att vår teknologi passar väl in. Dels är det på det när man ska isolera de här cellerna som man tar från patienten och säkerställa att det är rätt celler man använder. Det andra steget är när man har gjort all behandling av de här cellerna. Att man kan rena upp dem på ett effektivt sätt så att man kan säkerställa att kvaliteten på det provet som patienten får tillbaka på den behandlingen som ges håller rätt kvalitet. Och det är någonting som vi fokuserar jättemycket på i dagsläget. Och en av utmaningarna är att vår teknologi är baserad på mikrofluidik och ska man börja jobba med behandlingar så krävs ofta lite större volymer.
Så det är ett av våra fokusområden framöver, är att titta på hur vi kan skala vår teknologi på ett bra sätt. Så vi möter de kraven som finns för att den ska vara applicerbar inom cellterapipreparation. Om vi tittar på marknaderna för cellterapi och för patientnära diagnostik, så är det två stora marknader och de har under många år varit väldigt snabbväxande. Globalt sett så förutspår man att patientnära diagnostik ska nå en omsättning om 67 biljoner US-dollar 2028. En av nyckelbitarna här är att man behöver utveckla fler patientnära tester där man kan använda blodplasma direkt i testerna. Idag är det hela 75% av alla blodprover där man behöver blodplasman för att kunna få det analyssvaret man vill ha. En annan viktig bit är att hantera de felen som görs i dagens process där man centrifugerar och har mycket manuell hantering. Det kommer också vara en viktig bit för att man ska kunna fortsätta expandera fältet för patientnära testning. Och där ser vi att Accusorts teknologi för integrerad plasmahantering hade kunnat spela en viktig roll. På cellterapi så ser man också en stark tillväxt under de kommande åren, men man ser också utmaningar. Och en av utmaningarna som är stor, det är ju de otroligt höga kostnaderna. Där en behandling i vissa fall kan kosta en halv miljon US-dollar. Där man förstår ju hur det begränsar antalet individer som får möjligheten till de här behandlingarna. Så vad är det som Accusort kan bidra med i det här? Först och främst är det ju till våra primära kunder som är tillverkare av devices, antingen för cellterapi eller för diagnostik, där vi kan ge dem nya möjligheter att integrera plasmaseparation så att man kan utföra fler analyser på patientnära devices. Ser också att vi kan bidra med att sänka kostnaderna som man har i tillverkningsprocesser. På forskningssidan, som är vår andra kundgrupp, så ser vi att en automatiserad provhantering ger forskarna mer tid att jobba med det de faktiskt behöver lägga sin tid på istället för att jobba med repetitivt laborativt arbete. Och det banar vägen för nya vetenskapliga framsteg där man kan hitta biomarkörer. Och det feedar ju i sin tur tillbaks till utvecklingen av nya analyser och nya devices. För doktorn, för läkarna, hur kan de använda vår teknologi? När det finns devices med Accusorts teknologi på marknaden så finns det möjligheten för läkarna att förbättra och förenkla sina arbetsprocesser så man får mer tid över till sina patienter och snabbare kan ge dem en bra behandlingsplan. Och patienten är ju såklart en stor vinnare i det här. Om man kan få en snabb diagnos och en korrekt diagnos så får man bättre möjligheter till återhämtning och en bra behandling. Och sist men inte minst så är det klart att en minskad kostnad och en bättre behandling är en stor vinst för hälso- och sjukvårdssystemet som helhet. Så tittar vi lite mer på Accusorts affärsmodell och hur vi tänker att vi ska utnyttja vår mikrofluidikteknologi. Så Accusort utvecklar, producerar och säljer akustofluidik inkorporerat i Lab on a Chip. Så vi tillverkar engångsprodukter som vi säljer till våra kunder. Och Accusorts primära kunder, det är bolag som jobbar med utveckling av diagnostiska system eller utveckling av cellterapier. Så vi säljer vår teknologi och våra produkter till dem. De bygger nya devices baserade på vår provberedningsteknologi som de i sin tur kommersialiserar till läkare och till sjukhus. Och när de här instrumenten väl står på klinikerna så köper man kanske ett instrument till varje klinik, men man använder en kassett med vår teknologi till varje patient. Så vi ser att det är en skalbar affärsmodell där vi inte behöver ha ett stort antal life science-kunder för att ändå kunna se en stor ekonomisk utveckling för bolaget. Och vi ser att det är också en ström för recurring revenue, att vi har instrument placerade på marknaden och att vi sen kan sälja ett stort antal engångsprodukter till de här instrumenten. Och det leder oss in på vad vi fokuserar på idag för att säkerställa att vi kan utveckla Accusort, att vi satsar på rätt saker.
Så vi satsar mycket på att adressera behoven från patientnära testning med att kommersialisera våra akuplasmaprodukter. Och också med att bygga samarbeten med olika diagnostikbolag där man tittar på hur våra produkter kan anpassas för deras behov. Utöver det så jobbar vi mycket med att skala vår teknologi så vi kan använda den inom cellterapi. Och det har vi startat med redan för ett par år sedan genom att vi har fått finansiering från EU för att titta på hur akusortsteknologi kan användas för beredning av cellterapiprover. Och det gör vi i två stycken projekt. Det ena heter Indicells och det andra heter Blue Cell Therapeutics. Utöver det så jobbar vi med ett nytt forskningsprojekt som heter Accusome. Huvudsyftet med det projektet är att titta på hur vår teknologi kan överföras från glas som vi jobbar i idag till plast. Så att vi på så sätt kan erbjuda våra produkter till ett bättre pris. Om vi tittar historiskt på hur vi har jobbat tidigare för att bana vägen mot OEM-samarbeten inom patientnära testning och cellterapi. Så startade vi egentligen ut 2017 när bolaget börsnoterades första gången. Och under 2018 så fick vi ett stort kommersiellt genombrott när vi slöt ett licens- och distributionsavtal med ett amerikanskt bolag som heter Werfen. Där det avtalet syftar till att de kan använda och integrera vår teknologi i ett av deras kommande devices. Under 2019 fick vi vår första finansiering för att börja titta på hur vår teknologi kan användas i plast. Och under 2020 så fick vi vår ISO 13485-certifiering. Och det är ju någonting som är en nyckelparameter när man vill sälja komponenter till medical device-industrin. Och absolut senast så har vi nu i år fått ny finansiering för att fortsätta utvecklingen i plastchip och säkerställa att vi kan komma hela vägen där. Så för att knyta ihop det hela lite så har vi framåt en utmaning med att adressera och göra någonting åt de här tre stora sjukdomsgrupperna som orsakar så många dödsfall. Och vi ser att vägarna framåt är genom att ta fram bättre diagnostik och bättre behandlingar. Och vi ser att Accusorts teknologi skulle kunna vara en av pusselbitarna. Om vi jobbar tillsammans med patientnära bolag som utvecklar patientnära testning och bolag som utvecklar cellterapier så har vi en stor möjlighet att göra en skillnad och göra situationen bättre för de som drabbas av de här sjukdomarna. Och sist men inte minst så tänkte jag säga några ord om varför jag tycker att Accusort är ett fantastiskt spännande bolag och varför det är så roligt att gå till jobbet varje dag när man jobbar på Accusort. Och dels är det spännande att vara i den här fasen där vi har en validerad teknologi och vi nu går in i en mer aggressiv kommersialisering. Och vi ser att det är jättemånga life science-företag som är intresserade och att det är ett ökande intresse för vår teknologi och hur den kan användas inom nya områden. Och jag ser också att det är ju spännande att ha den här skalbara affärsmodellen där vi kan sälja vår teknologi och bygga in den i ett device och sen ha en återkommande inkomstkälla genom att sälja våra lab-on-chip som engångsprodukter. Och sist men inte minst så tycker jag för mig så känns det jättebra att jobba på ett bolag där man tror och vill och kan och har en teknologi som är unik och som skulle kunna göra en skillnad. Det är någonting som jag brinner jättemycket för, att man har den möjligheten att faktiskt förändra någonting. Och det var det som jag ville säga idag. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack så jättemycket Agnes. Och vilken härlig energi du avslutar presentationen med. Jag tänker att jag vill bibehålla energin här. Ja, det är väl härligt. Ja, jag tänkte börja med att fråga lite. Ja, men jag vill gärna veta lite mer om dig. Vad är din bakgrund och hur hamnade du på Accusort? Ja, men det berättar jag jättegärna om. Jag har jobbat många år inom life science-sektorn och jobbat med utveckling av patientnära diagnostik på svenska HemoQ. En dag så hörde jag en föreläsning av Thomas. På HemoQ så jobbar man ju jättemycket med bloddiagnostik och det är ett fantastiskt bolag. Men det finns ju också en begränsning där som jag pratade lite om i min presentation. Att någonstans slutar det du kan göra i helblod när du måste gå till plasma.
Och det är ju en sak när man bor i Sverige och du kan gå till vårdcentralen eller till sjukhuset. Men det finns ju också alla de här människorna där det inte ens är en möjlighet. För de bor någonstans där det inte finns tillgång. Och så hörde jag Thomas, som är vår grundare, berätta om Accusorts teknologi. Och jag såg liksom den här möjligheten att man faktiskt kunde miniaturisera den här processen för att producera plasma och ge möjligheten att utveckla det här och ta in det i devices och göra någonting helt nytt som inte finns idag. Så liksom möjligheten att få med och kunna utveckla en ny typ av provberedning så att man kan erbjuda den här möjligheten till fler människor. Det var det som fångade mig i ett läkarsort och det är en fantastiskt spännande resa. Det låter som att det trivs väldigt bra. Det är kul att höra. Det gör jag verkligen. Härligt. Vi har fått in lite tittarfrågor. Ja. Hur stor del av marknaden har ni tagit och hur ser tillväxten ut kommande år? Vi är ju än så länge i en kommersialiseringsfas. Så vi jobbar ju mycket med att bygga samarbeten med life science-företag. Vi ser ju också att det ofta är en lång utvecklingsprocess. För att man har vår provteknologi erbjuder någonting som inte finns tillgängligt på marknaden idag. När man jobbar med den utvecklingen, den typen av diagnostik, så är det ofta så att man är beroende av en centrifug. Så systemen är designade för att man ska inputta dem med en centrifugerad blodplasma. Så det är en lång utvecklingsfas som vi är inne i nu, där vi tittar på att samarbeta med olika partners för att använda vår teknologi i deras utveckling av nya diagnossystem. Ja. Så att det är väldigt svårt att säga om precis hur lång tid det här tar. Jag förstår. Ja. Tyvärr. Men ja. Vi får vänta och se. Vi får vänta och se. Ja. Vi tar nästa fråga från publiken. Var finns produktion av er teknik och hur drabbas ni av rådande komponentbrist? Vår produktion finns i Lund där vi är. Vi producerar våra produkter in-house. Vi har än så länge klarat oss ganska så bra. Men det är klart att vi som alla andra är påverkade av att det är vissa komponenter som är svårare att få tag på. Vi försöker jobba med det genom att ha en så god produktionsplanering som vi kan ha för att minska konsekvenserna. Jag tänkte gå in lite på din presentation här. I figuren på både slide 4 och 15 så visade ni en modell för hur verksamheten har två olika källor för att generera intäkter. Ja. Den ena var försäljning av instrument och den andra var licensiering av teknologin för partnerskap med OEM-kunder. Precis. Och vilken av dessa är mest lönsam för er? Det är ju helt klart den delen som handlar om försäljning av våra OEM-moduler och licensiering av vår teknologi. Där har vi ju den här skalbarheten med att vi kan integrera tillsammans med våra kunder, integrera vår kärnteknologi i deras devices och sen kontinuerligt sälja engångsprodukter med vår teknologi. På forskningssidan så handlar det ju mycket om att vi säljer våra benchtop forskningsinstrument. Och de är ju inte alls en lika stor del av den kommande affären som vi ser att OEM-modulerna ger möjlighet till. Om vi går in lite mer på OEM. Ja. Ni nämnde också att Accusorts affärsmodell är att kommersialisera bolagets OEM-komponenter mot en global marknad. Ja. Hur planerar Accusorts, som är ett relativt litet bolag, att nå ut till den globala marknaden och etablera sig som? Det är ju en väldigt stor marknad att nå efter, såklart, som ett litet bolag. Jag tror att fördelen med vår affärsmodell där man integrerar teknologin så som vi gör är att vi behöver inte ha så... Vi behöver inte knyta så många partnerskap, utan varje partnerskap vi knyter med ett diagnostikbolag eller med ett cellterapibolag innebär, i och med försäljningen av engångsprodukter med vår teknologi integrerad, så innebär varje affär en möjlighet till stora intäkter för Accusort. Så det kanske räcker med en handfull upp till 15 bolag för att man ska kunna få en betydande inkomstkälla. Så att det är väl så vi tänker oss att vi ska kunna hantera. Sen har vi också nu i år expanderat vår närvaro i USA genom att anställa Kelly Interhar som general manager i USA. Och Kelly har ju ett enormt kontaktnät inom life science med sig. Så det kommer ju också vara en bidragande faktor till att vi når ut till en bredare kundgrupp. Det blir spännande att följa. Det ska bli jättespännande. Ja, jag tänker en sista fråga som du får försöka sammanfatta och svara lite kort på. Ja. Svår fråga dock. Men vad är de största möjligheterna och riskerna för er framöver?
Den största risken, om vi börjar med det så jag kan avsluta med något riktigt positivt sen, är väl att det är svårt för oss att förutsäga. När vi sluter ett avtal med en partner så är det väldigt svårt för oss att förutsäga hur lång tid det tar innan deras produkter är kommersialiserade fullt ut. För det är en del av processen som vi inte kan styra över. Vi jobbar ju tillsammans med våra samarbetspartner med att stötta dem så gott det går med expertis och att göra gemensamma studier. Men där slutar ju våra möjligheter att påverka processen. Så det är någonting som jag ser som en risk. Det som är positivt som jag ser som den stora möjligheten, det är ju den utvecklingen vi gör idag med att flytta teknologin in till plast, från glas till plast. För det ger oss helt nya möjligheter att göra det billigare och mer tillgängligt och att nå ut till fler i framtiden. Det är klart att det är ett utvecklingsprojekt så det är svårt att förutsäga precis när i tiden det kommer. Men det är en enormt och en fantastisk möjlighet. Och med de positiva orden så säger jag tack så mycket till Accusort och till dig, Agnes. Tack så mycket. Tack.